Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är lördag, klockan är 9 och det är dags för ett annat spel än Fortnite som vanligt. Och idag är det dags för Rocket League. Och i denna videon så testar jag en ny bil som jag aldrig testat innan som heter Triton. Jag har ju såklart ingen koll om det är en bra bil eller inte, så kommentera gärna om den är bra eller vad ni tycker om denna bilen. Och sen carrier jag ju Isabelle också, som vanligt. Men i alla fall, gillar ni det jag gör här på YouTube så är det bara tumme upp videon, subscriba och så hoppar vi in i videon. Ha det fett, hej! Ja, YouTube, då är vi här inne i lobbyn med Isabelle. Tjenixen! Och idag ska jag testa en ny bil. Förra gången testade vi Takumi, så idag ska vi testa Triton. Wow, den var cool. Men jag förstår inte varför du får nya bilar hela tiden, men inte jag. Ja, är det någon som vet att Isabelle bara två bilar, men jag har alla allihopa. Vi är fortfarande brons 3. Vi ska levla idag. Vi ska ranka upp. Det var 100 år sedan vi spelade Rocket League med nu. Oh, ja. Förra veckan la jag upp Apex. Så jag har inte spelat Rocket League på 2 veckor. Vilken knapp är det man boostar med? Höger? Ja, typ glömt bort alla knappar. Nej, man boostar med... Oh, jag knockar en. Jag gjorde målrätt! Oh! What the hell? Jag tar tillbaka det jag sa med att jag glömt av hur man spelar. Alltså, det var ju typ självmål. Vill du inte se ditt mål? Det är det första målet du har gjort på år och dag. Så vill du inte ens kolla på det? Nej, taggen. Så jag har ju faktiskt kollat på proffs på detta. De är fett bra. Ja. Mål. Va? Ja, tänkte väl. 2-0. Vad blev du arg för? Jag trodde inte jag fick in den för jag blev knockad. Ja. Vi möter en... Nej. Kolla, han knockar mig. Ja. Kör du. Tänk så, kan vi vinna 3 matcher i rad? Mm, det har vi aldrig gjort. Det har vi aldrig gjort. Jag kör. Eller har vi det? Mål! Mål! Olli! Åh, stolpe! Nej. Tråkigt, kör du. Jag kör. Jag har den. Jag kommer. Aerial. Jag lägger mål. Ja, jag passar där. Jag lät dig göra det. Nej, Emil. Den är inte inne än. Nej, men jag lät. Han bråkar med mig. Ja, jag lät dig faktiskt ta den där. Annars kunde jag bara skjutit in den. Jag ville passa dig. Ja. Det är inte bra. Jag ville passa dig. Oj. Oh. Jag vet inte vad jag gjorde. Oh. Du bara ser dig flyga runt och gör ingenting. Nej, han boomar mig. Nej, varför gjorde han det? Jag vet inte. Han är dum. Alltså mig då i mitten. Ja, så jag tar den. Ja. Nej, jag missade lite. Jag ser upp den. Nej, Emil, kom hjälp mig. Ja, jag passar. Skjuta den. Nej, han träffar den. Jag tror de här är noobs alltså. Upp med dig nu, Emil. Upp med dig. Det går inte. Nej. Jag har glömt mig hairflip. Så här. Ja, jag tar den. Jag kommer. Nej. Ja, jag ser inte varit så nära. Oh. Nej, stolpe. Nu. Oh, ja, in med bollen. Ja, det här var snyggt. Vilken pass. Jag kollar det. Boom, och sen ja. Boom. Wow. Det där kan vara bästa match någonsin. Ja. Jag kör. Ja. Jag kör. Ja, men fan, jag tajmar roligt. Oh. Jag tar in den. Nu kan du ta den. Nej. Ja, jag tar en sån här boost-knapp. Men alltså, det är skitsvårt att se vad en annan... Uh-oh. Uh-oh. Så, fan med den. Och han missar den. Och sen nu. Nu har jag läge här om du passar typ. Eller någonting. Nej, jag väntar. Nej, så. Au, jag trodde jag skulle missa öppet mål. Jag trodde också det. Det var fan nära alltså. Då är jag 4-0. Yeah. Det kan bli bättre eftersom vi inte har spelat. Ja, men så var det första gången vi spelade också. Då var det skitbra. Kör du. Och alla ni som kollar, hur bra är denna bilen tycker ni? Trion eller vad den hette. Är det någon av er som har kört på den? Än så länge verkar det ju bra. Jag Nej. Bil faktiskt. Ni såg, ja. Jag använder inte familjebilen längre.
Oh. Paus. Paus i spelet. Jag tar den. Nej, missa. Eller jag. Han var före. Har du lärt dig träffa bollarna? Ja, vad händer? Är det för att jag har bytt bil? Är det första gången jag kör med denna? Det var den du använde innan. Vad heter den? Är det Octane eller vad den heter? Ja, den är grym. Ah, jag är så dålig på tajma. Aj. Oh, bra Emil. Här uppe är det svårt att veta på väggen om man ska köra. Jättesvårt. Oj. Men alltså putta inte mig. Jag är hemma. Oren. Jag har den. Den är kommer mot mitten. Ja, jag tar den nu. Ja. Nu tar jag den. Nej, jag missar. Ja, jag kör på. Åh nej. Emil. Den kommer mot mitten nu. Nej, kolla där. Man vet liksom inte vad man ska göra i väggen. Ja, jag fick nästan så här ont i hjärtat. Nu är den framme. Åh! Oh! Nej! Nej, jag vill! Jag var stolpe. Kolla, jag var helt galen! Jag missade. Jag hade världens läge. Jag vet inte hur man gör där bara. Det nej, låt inte dem jag mål nu. Nej. Fri, uppet. Oh, bra. 1 minute. Ja, den har den nu. Kolla. Ja, Emil. Den. Kan man få lite... Det kan vara det snyggaste målet jag har gjort ever. Kolla. Jag menar, du snodde bollen. Jo, kolla nu. Boom. Så. Mm. Wow. Ja, det var snyggt. Det var tur att jag slog upp bollen lite. Jag räddade ju den. Oj, jag missade den. Åh, han boomar mig. Ja. Oh. Åh, kan vi göra en aerial? Jag kan ta den, jag tar den. Ja, ta den nu då. Nu. Ah, han puttar mig. Ja, du skämtar. Nej. Så, och sen. Sen. Nej. Går upp till dig. Ja. Nej, missar. Vi kommer till oss i mitten här. Där. Där. Skjut. Oj. Isabel. Emil. Nej. Nej. Åh, de... Nej. Alltså, vi skulle ha hållit ut 5-10 sekunder till. Varför du puttar mig? Ja. 2. Nej, jag missade den. 1-0. Jippie! Det händer fan inte varje dag att vi vinner första gamet, men där har vi den. Det var sjukt bra game. Nu ska vi vinna 3 rad bara. Kör vi match 2. Jag kör. Den här arenan är lite random. Man är på land. Det är så här, där, och sen nu. Nu kommer jag. Ja, nu får vi köra en hemma och en nere. Jag är hemma. Jag kommer också hem. Nej. Nu kör jag. Ja, kör du. Jag har ingen boost. Jag hade boost där. Boomar mig! Vad gör? Nej, han snudde boosten. Oh. Jag fick boost. Din feg. Stoppat. Nu får du ta den. Nej, det är kört. Nej. Fan. Oh, svårt när man har vända. Nej, kom igen nu. Vi måste ha en uppe och en nere. Hör du cowboymusiken? Jag sa ju att det här var något cowboylandställe. Vem kör? Jag kör närmare. Nej, du var närmare. Och jag såg... Emil, bollen är med! Nej! Du skojar, Emil. Nej. Du skojar. Oh my god. Varför? Ta den nu då. Ta den. Vad är det? Nu har du ingenting att säga i alla fall. Ja, fram till den till dig. Nej, nu gör jag det själv på egen hand. Så. Nej, nu har jag... Bra, Isabel! Jo, det är Issa. Hon heter Isabel. Hon rockar varje kväll. Nu kör jag här. Nu är jag förvirrad. Åh, att jag missade den. Nu måste vi hem. Hem snabbt. Snabbt ja, hem. Ja. Jag är uppe i luften, så det är lite svårt. Nej. Nej! Ja, du. Jag stannar hemma nu då. Ja, Emil råkar. Nej, det där var inte bra. Jag är med. Ja, men Isabel. Men Emil! Jag skojar. Nej, men jag skojar inte. Vad gjorde du? Nej, men jag fattar inte vad du gjorde. Nej, jag väntar på att du
skulle ta den. Nej, kolla här. Kolla du då, vi är likadana. Vi är båda likadana, du ska inte säga någonting. Nu kör jag. Ja. Fan, nu ligger vi under. Nu är din tur, nu måste du träffa den. Men, åh! Jag kör bort dem, eller kör på dem. Nu kör jag. Mm. Emil, inlägg! Jag har den, mål. Så. Oh my god! Det är så man måste jobba. En är uppe och gör skitjobbet och en väntar hemma och puttar in dem bara. Ja, men det gör eller? Vi. Jag tycker vi jobbar bra bara att ibland så... Kör du. Bra Emil! Nu tar jag den. Nej, alltså jag fattar inte att jag inte kan hoppa så högt ibland. Ja, in med bollen i mål. Det är mål. Så ja. Ta vi det här, Emil. Jag kör. Nej, missa den. Isabel. Det var nära. Nej, det är fast. Det är fast. Åh, oh, herregud. Jag har boosten. Jag är med dig. Lura dem. Alltså kolla, det är världens brons. Jag vet, du kan passa mig. Ja, bra. Jag är bronsspelare, kolla. Det är så här, det här kan bara hända på brons level. Det var genuint roligt. Är det min tur? Ja, kör du. Vi är samma håll. Jag missade den igen. Kör du. Kolla, du kommer för långt. Men vad händer? Jag fattar inte, Isabel. Jag vet inte. Oj, vilken räddning. Var du som räddade den? Det var jag, det var banne med jag och Emil. Bollen är framme, det är bara att köra. Let's go, ja, baby. Kör du. Ja, så, fram till dig. Nej, fram till... Ah, nej, jag är här, jag är här. Ja, kör du då. Jag kör. Nej, nu får du ta den. Åka hem. Nej, 17. Jag missade den. Oh, den är i mål. Kör du på den. Jag väntar här hemma. Nu är det viktigt att vi vinner. Oh, den kommer i mitten. Kör du. Nej, jag satsade. Jag kör på den. Nej, jag missar. Jag missar hem. Hem. Ja, framåt så. Akta den nu. Där, knock på han och sen är det bara att rulla in den i mål. Det är så snyggt! Alltså jag är grym! Kolla! Boom! Knocka han! Du kan inte göra sånt mål, Isabel. Ja. Men kan du göra såna räddningar som jag då? Ja. Kör du. Passa mig. Vill du ha mål? Jag tar den. Missa. Ja. Hem. Så, den är framme. Save. Fick poäng för save. Jag har den. Där. Putta fram den. Dribbla lite. Så. Nice. Kom Isabel och putta mig i ryggen. Det är så klart. Typiskt dig, Isabel. Knocka han. Isabel putta mig i ryggen igen. Du skojar, va? Nej, jag skojar inte. Så. Fram med den nu då. Nu. Där. Så, det är mål igen. Ja. Men vad var det för vindputs? Så går det, man tror att man är enmannaspel. Det är tvåmannaspel. Men vad är du då? Passar upp. Du kan stå där i mitten, Emil. Låt mig. Ja, ta den nu. Nej. Ja, upp. Mm. Upp med den nu då. Ja. Jag mål. Kolla, du kan inte köra rakt fram utan att du trillar. Ja. Nej. Ja, ah, vi vinner där. Andra matchen i rad, vi vinner. Yeah, baby! Boom! Let's go! Kan vi få en tredje? Jag kör då. Match nummer 3! Ja, kolla! Det här är sån här Tokyo-arena, va? Ja. Kör vi, ska vi vinna vår tredje rad. Tre matcher i rad, vi har aldrig gjort det, Isabel. Nej. När vi har haft rank. Vi har bara gjort det när vi var orankade. Jag kör! Det är du, det är inte du. Va? Den där, vänta, finns det arenor som är högre eller Emil. Större? Du håller på att bli mål, ju. Är det mål? Så, varsågod.
Kolla nu, min mål bara för det. Ta den. Bra. Oh, det är mål igen. Det är mål igen. Kebab is the carry. Du är ego. Nej, fy fan vad jag carryar dig. Nej, du är ego. Va? Jag har ju gjort alla mål. Nej, det har du inte gjort, Emil. Har du gjort något mål? Jag gjorde första målet av alla. Boom! Jag har ingen boost. Nej, jag tycker inte du är rolig att spela med längre. Sluta nu, Isabel. Kom igen. Nu kör vi. Vi ska vinna 3 i rad. Vi har aldrig gjort innan. Kämpa. Där. Och sen kan du köra fram om du vill. Nej, det är synd, Isabel. Bra jobbat. Tyst med dig. Nej, men det är bra jobbat. Seriöst. Det är bra jobbat. Ja, Isabel. Ta den. Du är inne i målet. Ja, för jag försöker rädda bollen. Men, ta den. Emil! Vad gör du? Vad? Jag ska också få köra. Okej. Okay. Oh. Vadå? Oh, det var väl du som knockade mig där. Nej, det var du. Okej, jag passar in nu. Ha, ta den. Där. Där ska du komma. Du kom åt fel håll. Det blir självmål. Men du kom åt fel håll. Nej, kolla vilken noob. Regel nummer 1, boom. Noobregler. Oj, shit vad jag missade. Nej, varför körde jag inte bara där? Oh my god. Nej. Du självmål. Ja, men det var, jag försökte rädda den. Vänta, du har inte rört den. Kolla. Den hade gått rätt in. Nej. Jag försökte. Ja, ja. Jag skojar. Jag tycker du är taskig mot mig. Nej, nu. Nej, jag tycker du är taskig. Varför kör du åka nu så kommer det bli mål igen. Mm. Nej. Man ska aldrig bråka. Ja, men vadå? Jag bråkar inte med dig. Jag bara säger att du är bra. Kör nu, kör nu, kör nu. Du har gjort mer mål, eller vad det är? Ja, men jag har väl gjort... Du har gjort ett mål. Och jag har resten. Men det spelar ingen roll. Ja. Det är ett lagspel. Ja, säg det till dig själv. Ja, men det är ett lagspel. Exakt. In med nu. Bra, Isa! Då fintar han. Och sen... Isabel. Ja! Jag... Vad fan hände där? Jag fattar ingenting. Kolla, ingen tog den. Det rullade fram. Jag försökte akta mig. Så att bollen skulle kunna gå in i mål. Okej, kom igen nu. 3-2. Och det är mål. Jag kan skjuta den nu. Ja, skjut. Din. Din, Isabel. Ja, såklart. Boom. Där, jag är med. Nej. Den här bilden är för snabb, typ. Nej, kolla dem. Skjuta nu, Isabel. Varför hinner du alltid köra förbi bollen, typ? Oh. Och sen vänder du. Jag stannar hemma, då. Nej. Jo, så. Pass in till dig. Au! Han boomar mig. Där är den till dig. Okej. Okay. Kör nu bara, jag är hemma. Ja, visst, jag kör. Så. Mål. Det är mål. Halleluja. Det är mål. Det är mål igen. Alltså jag känner mig riktigt grym på detta spelet nu, eller idag i alla fall. Jag är med. Vi måste väl ranka upp. Jag kör. Men förlåt. Jobba hem. Isabel! Putta mig. Nej, jag försöker putta på bollen. Ja. Putta på bollen. Jag tar den. Jag har den. Ja. Boom! Det är mål. Det är mål. Det är mål igen. Alltså jag är riktigt grym. Vi vann. Ja. Perfekt. GGVP. GGVP. Ja, YouTube. Vet ni vad? Där har vi det. Där har vi dagens video. Jag testade den nya bilen. Eller inte ny bil. En ny bil för mig i alla fall. Triton. Vi vann 3 matcher
av tre. Så att det är den bästa bilen jag har testat i competitive hittills. Men kommentera gärna vad ni tycker är bra. Vilken bil som är bäst. Och sen kan ni gå in och kolla på Isabells kanal med. Issa Pissa heter hon på YouTube. För er som gillar Isabell. Hey. Ja, det får ni jättegärna göra. Ja, men annars tumme upp videon. Subscriba så hörs vi i nästa video. Det kommer vi i Fortnite idag 17.00. Missa inte det. Missa inte det. Ha det bra. Hej då. Hej då.